Vänta, jag tror att jag har lösningen. Jag har hittat en flashbang. Kanske kan vi lyfta bussen med den. Jag prövar. Är ni beredda? Ja. Jag tror jag har lösningen. Var det hiv den mot Jokka där? Ska jag lägga den här under eller? Jag, bara, jag tror jag har en lösning. Icke vid jul. Okej, okay, jag pinnar nu. Ja. Jag spelar in i lägret. Kasta nu, pass på. Pass på. Nu smäller det snart. Den var pristine så det blir en... Oj! Ja. Ser du högre hjulet på den öppnare än står fast? Jag springer fram till kåken här framme. Är det ett problem att stanna här sen kanske? Ja, det all... Där är zombies, det är mer att du får problem att gå på. Ja, du kan riskera att bräcka benen. Du tänker så. Jag springer igenom stan då, så ses vi på andra sidan. Grejt. Anneli? Mm? Vad har du för jacka på dig? Gorkajacka av något slag, tror jag. Ser jättekonstigt ut här bakifrån. Okej. Okay. Men det stämmer säkert. Men jag har en väst över också. Jo, det stämmer. Ja, den ser jag. Nej, men jag sitter ju inte... Sitter inte du längst fram? Nej, det är jag. Jaha, vad har du för jacka på dig, Erik? Jag har min regnjacka för den andra. Min skinnjacka gick ju sönder. Jaha, det är en regnjacka. Du kan köra dit med bussen i morgon. Till slottet. Ja. Ja, jag försökte hitta en bra väg, men det är ju helt omöjligt. Ja, det här nya menar ni, ja, eller? Ja, det är rätt nog. Ja, det har inte jag heller varit. Och sladdar vi. Yeah. Jag tar svingen i 70. Det är... Tar jag av turbo. Oh nej, nu får message no received. Shit. Vad skedde nu? Hallå? Ja men. Va? Vad skedde nu? Hallå? Inte ur bussen. Nej! Hallå? Man skulle inte ha gått ur bussen där. Kalanka! Riksproduktionen! Vad skedde då? Vad roligt, trevlig kväll! Vi dog! Nej. Alla dog! Nej! Nej! Du körde rätt in i ett hus! Nej! Men dör man när man krockar? Nej, men jag tror så här, vi hade inte krockat. Jag blir diskad. Ja, vi skulle inte gått ut. Jag tror att vi gick ur i farten. Ja, det gjorde vi. Jag tror att vi låg ut. Ja, och så tar sig ena ut där. Döda alla. För hämta grejer. Ja. Mm. Nej, vad ser jag? Nu spånar jag in. Spawning in 4 seconds. Ja, jag missade ett connection. Gjorde det där? Nej, vi började såg dig köra rakt in i skrek. Hos oss såg du. Åh nej, där ligger alla här dö. Åh nej. Oj, vi har kraschat i det 1,5 våningshuset. Ja. Ja men precis, och så gick vi ut bara, och då när man går ur bussen frågan så frågan är om man inte bara dog i en busskrasch liksom. Jo, det är så vi får se det. Det där var fantastiskt kul. Det var faktiskt jätteroligt. Så kan det gå. Så kan det gå. Hur snabbt kan vi hitta en bil och åka till... Är bussen hel? Bussen hel, ska vi se här. Nu har jag däckat här. Vad ska jag här? Jag tror att den står och går ändå. Jag ska se. Jag behöver disconnecta. Det var nog ett sekund. Nej, den här bussen är av. Vad står det i fjärde gir? För jag med en gång jag skönt att något har gått så begynte jag gira ner.